Oj va, grattis till seger mot Hammarby. 4-1, trodde du det på förhand? Nej, det är en tuff match såklart, men ju matchen gestaltar sig så tycker jag vi är klart bättre. Vi har bud på fler mål, så idag är vi mycket bättre än dem. Ja, du hade själv ett par chanser. Du satte en, men du hade ju utöver det. Hade du säkert 2-3 giftiga till? Ja, men det känns som förra året. Hopp fan räddade några riktigt bra avslut tycker jag faktiskt. Så han är bra i deras mål. Hur gick snacket i halvtiden? Ni ledde med 2-1, men var det hur gick det? Nej, men det är väldigt viktigt att hålla lagdelarna som vi hade. Vi var kompakta, de kom ju ingenstans. Så vi skapade ju mycket med dem. Så hade vi fortsatt som i första var snacket bara. Hur var planen att spela på där ute? Den är bra för årstiden. Det blir inte mycket bättre än så här. Planskötaren gör ett jättejobb. Så den är ju fast och fin. Det måste bara börja växa lite. Det är det enda, men det kan ingen hjälpa. Berätta lite om ditt mål. Nej, jag ser att Michael går med skott på vänstern. Så jag försöker stå i bollbanan bara. Och jag ser och skarvar den bara när den kommer mot mig. Och skarvar in den i mål. Det var väldigt snyggt var det. Ja. Hur går tankarna nu då? För nu är det ju, för det första är det ju cuplottning ikväll, men Sundsvall borta nästa, ditt gamla lag. Har du några hemliga tips att ge till laget hur man ska slå dem? Ja, det har jag, men det tar vi inte här. Nej, men vad annars du ser fram emot matchen? Nej, jättekul. Vi har gjort två, förra året gjorde en jättematch där uppe, förra året var mindre bra, så jag ser fram emot. Det ska bli kul att träffa alla man känner där uppe. De har haft en lite knackig start, Sundsvall. Ja, jag vet inte hur det gick idag, men... Nej, inte heller. Nej, det är ett bra lag som sagt. Det är en stor förening i Superettan, så vi måste vara riktigt taggade. Jag önskar lycka till uppe på Norrporterna. Tack!